Legendens vandrande jude Ahasverus besöker filosofen Immanuel Kant i Königsberg, nuvarande Kaliningrad. Filosofen i Königsberg. Det hände att jag tog mig vägarna förbi Königsberg bara för att få nöjet att vältra mig i diskussioner med honom. Han var ju kanske tidevarvets skarpaste hjärna och han visste alltid vad han talade om. För annars menade han sig inte kunna tala om det. Han sågs inte med blida ögon överallt i den bildade världen och vissa drog sig inte för att öppet tala nedsättande om honom hur mycket de än beundrade honom samtidigt. Han hade aldrig något emot att träffa mig, men jag kunde aldrig veta vad han egentligen tänkte om mig, om han fruktade mig eller föraktade mig. Den här gången var jag inställd på att ta reda på hur han egentligen ställde sig och vad han menade om mitt fall. Jag ställde honom den frågan rent ut och han svarade häpnadsväckande direkt och rättframt, som om han själv hade förberett sig på en sådan utmaning. Min käre vän, du ber mig att ställa dig mot väggen och det ska jag gärna göra. Ärligt talat har jag aldrig blivit klok på dig. Om det är någon människa jag inte förstår så är det du. Jag måste ju ta för givet att du är en vanlig människa av kött och blod och dödlig som sådan. Utan de förutsättningarna kan man knappast gälla för att vara en människa. Och om någon då gör extrema pretensioner på att vara något utöver normal dödlighet, som till exempel greve Cagliostro, måste jag betrakta den varelsen som en charlatan, en bluff och bedragare och absurd idiot. Men ni är ingen idiot. Därför måste jag be er förklara er. Vad vill ni då att jag ska förklara? Jag har ingenting att förklara. Jag är den jag är och kan inte ändra på det förhållandet. Jag ger mig inte ut för att vara någon särskild. Jag har inga pretensioner. Jag bara existerar. Ändå har ni ett högst spektakulärt rykte som ingen annan har och som flera accepterar som vederhäftigt och aldrig skulle drömma om att försöka vederlägga. Men jag kan inte acceptera sådana rykten utan att vilja försöka vederlägga dem. Jag försäkrar er att om jag belastas av underliga rykten har jag ingenting gjort själv för att förtjäna dem. Vad berättar dessa rykten? Att ni skulle vara den verkliga vandrande juden som förnekade Kristus på hans vandring till Golgata och därför fick ödet att aldrig själv någonsin få kunna vila, inte ens i döden. Det har skrivits åtskilliga romaner om denna fabel som egentligen var en kristen legend som uppfanns under den mörka vidskepelsens tid för 500 år sedan när världen torterades av den katolska inkvisitionen, under vilken tid det uppstod många handa absurda kristna legender som bara var rena fantastiska inbildningar, vilka ändå uppmuntrades av den katolska kyrkan för att befordra den allmänna katolska mytologin och mytomanin som extra näringstillskott till lättlurade människors vidskepelse och övertro. Menar ni att ni ingenting har med detta rykte om er att göra? Det hävdar jag bestämt. Ändå har ni konsulterats av ett anmärkningsvärt antal ledande personer med höga befattningar inom kultur och politik. Och det går ett rykte om er att ni ständigt håller på med detta. Att ni alltid hållit på med detta. Och att samma frågvisa person ansatt personer som Karl den femte, Nostradamus, Spinoza, fantasten Cyrano de Bergerac, John Milton och nästan alla ledande personer i historien. Och att denna person alltid skall ha varit den samma Ahasverus som givits detta namn i legenden. Och nu kommer ni till mig och intervjuar mig på samma sätt med ett skumt rykte som Ahasverus i bagaget. Och då måste ni ju förstå att jag gärna vill ha klarhet i ert rollspel. Kära mästare, ingen kan lura er och jag skulle aldrig drömma om att försöka göra det. Jag vill gärna vara fullt ärlig med er. Jag betraktar mig själv som ingenting.
Jag reser runt och besöker människor som jag är intresserad av och njuter av att få samtala med dem för att lära mig mera om den mänskliga naturen. Ett outsinligt intresse hos mig, men det är inte av något eget intresse. Jag spelar själv ingen roll i dessa fortlöpande dialoger. Jag dokumenterar dem så att de blir bevarade, men utan någon egen vinning. Jag är bara allmänt mänskligt intresserad, ingenting annat. Men ni har ingenting gjort för att geva dessa envisa rykten om er som Ahasverus. Varför skulle jag göra det? Låt folk tro vad de vill. Jag vill i motsats till er inte krossa några myter eller illusioner. Var och en må bli salig på sin egen tro eller osalig om han vill. Det vore bara dumt att ingripa i folks föreställningsvärldar. En var har rätt till sitt eget privatliv. Hur menar ni att jag skulle försöka krossa folks myter och illusioner? Somliga menar att detta är vad ni gör. Jag tror inte heller att ni gör det medvetet. Men det är ett rykte som går om er att ni försöker vända upp och ner på hela den gängse verklighetsuppfattningen. Och någon tysk poet har rent ut liknat er vid den bildade världens Robespierre som lägger alla bildningsprofeter under giljotinen. Det är väl ändå att ta i. Mina tyska kollegor inom Stormund Drang har alltid frossat att gå till överdrift, som om det är allt vad de lever för. Men jag har aldrig missunnat dem dessa meningslösa passioner. Det är riktigt att jag liksom Voltaire påtalat förnuftets överhöghet över dogmen och övertron, men jag har aldrig förespråkat att förnuftet skulle ta till samma övervåld mot vantro och vidskepelse som den katolska inkvisitionen vidtagit mot alla meningsmotståndare, ifrågasättare och så kallade kättare. Förnuftet och sanningen måste alltid segra till sist, men kan bara göra det utan våldets hjälp. Därför åtnjuter ni hela den bildade världens respekt. Men jag finner ert fall alltför bestickande för att kunna lämna det i fred. Ni får ursäkta mig, men jag kan inte tro på er. Däremot kan jag inte heller avfärda er utan att åtminstone ge er en chans. Jag vill därför gärna göra ett tankeexperiment, men låt oss göra det tillsammans. Vad har ni satt er i sinnet? Låt oss göra ett antagande att ni verkligen är den legendariske Ahasverus, den vandrande juden som aldrig kan dö, och en sådan karaktär måste jag i så fall ställa vissa frågor. Han ska ju i så fall ha varit med om häpnadsväckande historiska upplevelser och känt många av historiens intressantaste personligheter. Enligt legenden måste han i så fall ha känt Kristus. Min första fråga skulle då vara: vad har ni för minnen av Kristus? Mina upplevelser av Kristus har jag sanningsenligt upptecknat, väl medveten om att det måste förefalla lika förbryllande och frågeframkallande som alla andra redogörelser genom oundvikliga självmotsägelser som ju för den delen hela Bibeln kryllar av. Jag har framställt min redogörelse i formen av ett drama som är lika kontroversiellt som människan själv. Ni betraktar honom således som en människa. Förnekar ni därmed hans gudomlighet? Jag vill inte riskera att beröva människorna deras tro på människosonen som något för mer än en människoson, liksom ni själv antydde det otillständiga i att riskera att inkräkta på människors privata övertygelser. Ni svarar diplomatiskt och varken teologiskt eller rakt på sak. Det måste jag respektera. Då måste jag fråga, vad har ni själv för uppfattning om fallet? Det intresserar mig då jag respekterar er som fullkomligt opartisk och oberörd av all indoktrinering och gängse övertro eller, som ni kallar det, vidskepelse.
Liksom ni vill jag helst inte ta ställning i frågan, men jag måste betrakta honom som något av en skicklig skådespelare som iklädde sig rollen av Messias för att genomföra en sorts självpåtagen räddningsmission i avsikt att frälsa hela mänskligheten. Jag vill inte kalla honom bedragare. En skådespelare är lika litet en bedragare som han går upp i och är sann mot sin roll. Och ingen kan betvivla äktheten i Jesus rollspel, inte ens jag. Han byggde vidare på sitt folks traditionella skrifter enligt Bibeln och utvecklade densamma för att leda judendomen ut på nya möjligheter och utvecklingsspår. Och framförallt var hans uppsåt fullkomligt konstruktivt och gott. Att han sedan misstolkades är ett öde som drabbat varenda nytänkande utvecklingspionjär i historien. Det var oundvikligt. Ni tycks ha en ganska klar uppfattning om världshistorien. Inte lika klar som er, som har rykte om er att ha levat med den under 1700 år. Ni skulle kunna skriva en oöverträffad världshistoria med era erfarenheter om det verkligen är äkta. Det är det jag måste betvivla. Jag är bara intresserad av det mänskliga. Historiska skeenden intresserar mig inte alls, då det ändå alltid bara spårar ur. Vad för sorts historia skulle ni vilja se mig skriva om inte bara om människoöden? Ni, om någon, skulle kunna skriva självbedrägeriets historia. Varför skulle det vara så meningsfullt? Därför att ni, om någon, om ni är den ni har rykte om er att vara, skulle ha kunnat genomskåda det mänskliga självbedrägeriet i alla dess faser, då det om något är vad som har resulterat i den ständigt katastrofala världshistorien. Ni låter som en bättre expert på det området än jag. Jag är ingen expert och egentligen inte alls någon historiker. David Hume var en riktig historiker, och jag är bara en skugga av honom. Men ingenting är viktigare än historien. Där finns hela mänsklighetens kärna med dess samlade erfarenheter och kunskaper. Ingenting är farligare för världen än historielöshet. Historien är en outsinlig skattkammare av kunskap och erfarenhet. Och det är det och ingenting annat som gör människan så pass vis och klok att det finns hopp för henne. Om hon inte lär sig av sin egen historia finns det inget hopp för henne. Därför respekterar jag er, även om ni skulle vara tidernas mest överlagda charlatan och bedragare. För ni har åtminstone historiska kunskaper och då spelar det ingen roll hur ni har kommit över dem. Det finns där, ni förvaltar dem och vårdar dem och för dem vidare och det är huvudsaken. Jag kan acceptera idén att ni eventuellt verkligen skulle kunna vara den i ofrid evigt vandrande juden. För som idé är det inget fel på den. Och ni tycks inte propsa på dess verklighet. Ni insisterar inte på att göra er till som något märkvärdigt och nöjer er med att inte kunna bevisa er egen autenticitet. Den ödmjukheten respekterar jag och rekommenderar er. Så låt mig då få antyda några av mina historiska slutsatser så får vi se om ni kan acceptera dem så som jag accepterar er. Korrigera mig gärna eller håll med mig om ni vill. Låt mig då få börja långt före den kristna tiden. Jag vill då framförallt poängtera filosofins betydelse i historien. Den första riktiga filosofen var Pythagoras, som var ett analytiskt och matematiskt geni och som grundade hela den avancerade geometrin. Han var desto musikalisk och metafysisk då han tydligen införde reinkarnationstanken i det grekiska tänkandet. Han förnekade ingenting men öppnade alla dörrar för alla möjligheter inom spekulerandet, fantiserandet och utvecklingen av det mänskliga tänkandet. Homeros och Hesiodos dagar var redan förbi. De hade med sin mytologiska kreativitet redan etablerat den grekiska gudavärlden med alla dess fantastiska symbolik och humanisering av naturen, medan Pythagoras åstadkom något annat.
Jag skulle vilja förfäkta den åsikten att han med etablerandet av filosofin skapade ett rationalismens bålverk mot all vidskepelse och övertro. Han band fast det mänskliga tänkandet vid jorden och verkligheten genom logiskt resonemang och etablerade därmed logiken och erfarenheten som livets viktigaste källor till kunskap och visshet. Detta byggde Platon vidare på och drev det hur långt som helst och därmed blev filosofin den hållfasta grunden för hela den antika civilisationen. Detta gjorde kristendomen med sitt återinförande av övertro och vidskepelse allt för att förstöra och lyckades därmed ända fram till renässansen. Har jag fel? Ni är mera insatt i detta än jag. Jag menar inte att Jesus hade någon skuld i detta. Han gav upphov till en ny lära som var så kraftfull i sin kombination av uråldriga judiska traditioner och grekisk filosofi att makten och politikerna såg det som ett utmärkt medel till politiskt och globalt övervåld. Politikerna våldtog kristendomen och omvandlade den till ett instrument för odlandet av makt och politisk egoism. Och den våldtäkten har världen aldrig hämtat sig från. Först i vårt århundrade har man genom Voltaire och andra börjat försöka förstå dess förödande konsekvenser, vilket inlett en långsam ansträngning till ett universellt tillfrisknande. Men det har bara börjat och tyvärr helt kommit av sig genom den franska revolutionens urartning och excesser, vilket ju lett till världskrig. Vi kan ställa oss utanför den processen och se på med sorg och beklagande, men vi kan ingenting göra åt saken. Vi kan bara som en läkare låta sjukdomen med dess feber rasa färdigt och invänta dess övergående kris med deltagande tålamod. Och tyvärr är patientens enda möjlighet till räddning att det tålamodet måste vara oändligt. Har ni några invändningar mot mitt resonemang? Nej. Ni ger mig alltså tyvärr rätt. Ni kan alltså inte hjälpa mig och lika lite som jag hjälpa mänskligheten. Och om ni är så vanmäktig spelar det ingen roll vilka erfarenheter ni har, om ni är Ahasverus eller inte, om ni är odödlig eller inte, för ni är ändå precis lika maktlös som en dödlig. Har jag rätt? Jag är rädd för att vi i princip delar samma ståndpunkt. Allt jag kan göra är att slå vakt om det mänskliga och försöka bära det vidare. Redan de gamla grekerna visste, som Friedrich von Schiller också påpekade, att inte ens den mäktigaste tänkbara gudomlighet kan förmå någonting mot den mänskliga dumheten. Schiller var den mest briljanta av de där Stormund-Drang-diktarna. Tyvärr lär han vara dödligt sjuk i tuberkulos. Min gode vän och ärade läromästare Immanuel Kant dog 80 år gammal 1804 efter att ha levt hela livet som unkar. Han föddes och dog i sin enda hemstad Königsberg som han sällan lämnade. Han var varken någon eremit eller misantrop utan var socialt aktiv och populär och en omtyckt lärare och ingen har någonsin kunnat säga något ont om honom eller om något av hans massiva filosofiska produktion. Ett år efter honom dog Friedrich von Schiller endast 45 år gammal. Något om Schiller. Don Carlos är hans till omfånget största pjäs och en av de längsta pjäser som någonsin skrivits. Då borde den väl innehålla ett myller av personligheter, kontrastrika omväxlingar i handlingen och många dramatiska dödsfall med en final översållad av oförglömliga lik som alla stora tragedier. För en stor tragedi är det ju. Nej. Don Carlos innehåller ingenting av allt detta. Huvudpersonerna är ett fåtal. Under hela den 200 sidor långa handlingen stupar endast en av dem
och det är inte ens Don Carlos själv. Skeendet i pjäsen är nästan monotont med sitt upphörliga kabinettschat där allas instängdhet blir nästan lika påtaglig som en extra huvudperson och slutet blir nästan abrupt avklippt utan något heroiskt avskedstal eller någon universell dödsruna som slutvignett. Vad är det då Don Carlos egentligen handlar om? Hur kan en pjäs som nästan enbart består av oblodiga palatsintriger gestaltade av tjat då blir så tungt vägande i litteraturhistoriens allt för rigoröst kräsna av ständiga utrensningar markerade vågskål? Don Carlos, son till den stränge Filip den andra av Spanien, är förälskad i sin styvmor. Nå, än sedan är det allt. Kring deras hemliga möten spinns det sådana intriger av sekretess att det verkar nästan löjligt. Don Carlos är visserligen grubblande och tilldragande som en annan Hamlet, men i tredje akten visade sig plötsligt att hela hans förälskelse i styvmodern bara är dramats subrettdel. Ur denna banala intrig uppstår en politisk intrig som genast höjer hela dramat till en evigt aktuell nivå, och denna nya intrig presenteras helt överraskande genom Don Carlos Horatio-liknande vän Markisen Posa, som därigenom tar ett häpnadsväckande steg från bifigur till huvudroll. Mot denne Markis Posas ageranden blir plötsligt huvudpersonen Don Carlos nästan betydelselös. I ett privat samtal som markisen genom en tillfällighet får med kungen gör han det oerhörda att han bönfaller kungen om att bli demokratisk, att upphöra med den katolska etablerade enväldesintoleransen och skona Nederländerna från inbördeskrig, vart kungen just haft för avsikt att skicka den blodige skräckböden hertigen av Alba. Och kungen blir själv så överraskad och så djupt berörd av markisens humanitet och idealism att han faktiskt överväger att följa markisens råd. Och därmed slutar tredje akten. Vad tragedin sedan handlar om är idealismens tragik i politiken. För att kunna genomföra sina planer måste markisen offra Don Carlos, vilket han vägrar att göra. Istället offrar han sig själv genom att avsiktligt kompromettera sig politiskt genom att gå för långt, varvid han lyckas rädda sin vän Don Carlos, men tyvärr endast för tillfället. Don Carlos i sin tur vägrar låta vännens politiska idealism falla och axlar den själv istället. När den stöter på omedgörligt motstånd planerar han att själv bege sig till Nederländerna och sätta sig i spetsen för fritänkarna. Men hans planer upptäcks, han fängslas och där slutar pjäsen. Markisen Posa har då redan som pjäsens enda direkta offer fått bada i sitt blod och avlidit genom ett revolverskott lika effektfullt och ohyggligt som den örfil som drabbar dess demona i Otello. Dramat är titaniskt i sin fulländade uppbyggnad. Schiller staplar berg på berg i det ständigt allt mera häftigt varandra avlösande scenerna, som endast allt som allt är 20 till antalet, och kommer för varje steg högre upp utan att någonting rasar. Samtidigt visar han en farlig lejonklo. Jag är ej hågad längre att förbli den olyckligaste mannen i riket när det kostar endast en revolt mot lagen att bli den lyckligaste. Lessing nöjde sig med Guds vänstra hands besvärlighet och avstod från den högras vinst, men Schiller kräver utan skrupler genast den högra och är beredd att bruka våld genom lagbrott för att nå den. Och kan Gud förvägra honom den? Han är ren och edel, vällusten har ej öppnat hans hjärtas dörr för lasterna, och ur den etablerade religionens synpunkt är det enda felet med honom att han tänker och att han vördar människorna, menar prästen och skakar på huvudet. Nej,
Det låter inte honom få vad han begär utan bjuder honom motstånd. Men Schiller är obeveklig och manar sig själv till att inte ge upp. Lida ordet smickrar stora själar och en plan att lindra lidandet för mänskligheten som fötts av klart förnuft må tusen gånger bli jäckad men får dock aldrig givas upp. Han övergår till att begära högra handen för mänsklighetens del och ej för sin egen. Så edel är han och därmed når stormont drangperioden sin högsta prometeiska sublimitet. Men kvinnan sviker honom. Kvinnans namn är ju bara lögn. Och hon förråder honom verkligen helt och han måste resignera. Detta sekel är icke moget för mitt ideal. Jag lever i en tid som ännu icke randats. Stolt tar han på sig det eviga geniets martyrgloria och går så långt i sin oböjliga stolthet att han rättfärdigar det som verkar ha varit rena hedelsen och hybris. Ingen lovsång prisar skaparen så högt som fritänkarens så kallade hedelser. Han alena känner Gud och menar att världen är för dum för att någonsin kunna göra det. Så finner sanningen blott för den vise och skönheten blott för den känslige. Gud har verkligen givit honom sin sanning trots prästernas, den etablerade religionens och politikens försök att inte låta honom få den. Och stolt kan han säga till denna världen, du stinker blod, jag kan ej komma vid dig. Och tar helt avstånd från samhället. Stoltare ord har aldrig en son sagt till sin fader. Anmärkningsvärd är även konung Filip den andras förvandling i pjäsen. När markisen Posa är död märker konungen plötsligt att han förlorat den enda ärliga människan i sin omgivning och förtvivlat försöker han snärja sig ut ur sitt dåliga samvete. Men politiken och den etablerade religionen kräver att det politiska mordet rättfärdigas. Och aldrig har den etablerade kristendomens självgoda cynism avslöjats frenare än när Schiller låter storinkvisitorn besvara kungens prekära fråga: kan du skänka mig en tro som ger mig rätt att låta mörda min enda son? Med den helt omänskliga sofismen. För att tillfredsställa sin rättfärdighet lät Gud sin son få dö på korset. Inte ens de isländska sagorna kunde grällare framställa den etablerade kristendomens innersta falskhet som blott består i dess etablerade ställning som en till ondska utnyttjad maktfaktor. Samme stor inkvisitor skulle återkomma till synes i Dostojevskis roman om bröderna Karamazov. Det är på sin plats att i förbigående nämna här att Schiller var Dostojevskis älsklingsförfattare och kanske den felande länken mellan Shakespeare-diktningen och Dostojevski. Till den trend som Schiller visar i nedbantandet av Shakespeareska teatraliska effekter och utvecklandet av de enskilda samtalen för sedan Dostojevski vidare och utvecklar han in absurdum i sina egentligen i dramaform varande men astronomiskt uppförstorade romanintriger. I verkligheten är ingenting känt om Don Carlos öde. Man vet att han kom i motsättning till faderns politik, att fadern kastade honom i fängelse och att han dog efter en hemlighetsfull domstolsundersökning. Man vet inte hur han dog, men det är troligt att Filip den andra kan sällas till samma ökända klubb som Konstantin den store, Ivan den förskräcklige och Peter den store, de illustra sonmördarmonarkernas dystra sällskap. Schiller försöker med framgång rekonstruera faderns och sonens psykologi och den tidens intriger och stämningar, varvid konstruktionen av markis Posas gestalt är hans främsta genidrag. Och framförallt lyckas han åskådliggöra den kanske största boven i mordet på Don Carlos, det katolskt intoleranta spanska hovets totalt inskränkta instängdhet,
när den friande som Don Carlos helt enkelt måste kvävas av andlig syrebrist. Schillers sista drama är Wilhelm Tell, som väl är hans populäraste. Det är ett utpräglat folkdrama där folket självt, bestående av hantverkare och bönder, är huvudaktörerna. I deras mitt finner vi den trygge, säkra och pålitlige jägaren Tell, som är ett makalöst koncentrat av hederlighet, duglighet och visdom. Han gör vad rätt är och fruktar därför ingen, och onda människor håller han för värre prövningar än stormar, laviner och skeppsbrott. Samtidigt är han en utpräglad romantiker med fantasi. Ett mål som flyr jag skapades att följa, och skall jag njuta rätt mitt liv så måste jag varje dag erövra det på nytt. Det är Schillers trosbekännelse som idealist. Han är som Tell, den borne skytten som siktar på det omöjligaste levnadsmål och räknar med att missa. Det är försökt att göra det omöjliga som är det väsentliga. Men just genom att han är förberedd på att eventuellt missa träffar han rätt varje gång. Och varje gång höjer han bågen på nytt för att sikta ännu högre. Sålunda är Schiller den egentliga portalfiguren till romantiken. Och som så många andra romantiker sliter han ihjäl sig. Hans sista år är en oavbruten kamp med döden under vilken han producerar en titanisk serie av oförglömliga skådespel som börjar med Don Carlos och slutar med Wilhelm Tell. Liksom Keats, Stevenson och Chopin avlider han i lungtuberkulos. Han är 10 år yngre än Goethe men avlider 27 år före denne. Samtidigt är Wilhelm Tell hans politiska testamente. När schweizarna förenas under lösenordet enighet är det inte bara schweizarna som Schiller tänker på utan alla tysktalande folk vars så typiska evigt himlastormande ambition Schiller i litteraturen kanske är den starkaste representanten för. Liksom Beethoven är det i musiken som Schillers diktning betyder mycket för. Sålunda är dennes 9:e symfonis sista stora sats för kör och orkester en tonsättning av Schillers dikt An die Freude, till glädjen, fast ursprungligen An die Freiheit, till friheten. Men samtidigt rättfärdigar Schiller i Wilhelm Tell det mot överheten riktade politiska mordet. Ingen kan anklaga Tell för mordet på överheten Gessler. Man måste tycka att mordet är rätt. Och efter denna pjäs tillkomst är sedan hela 1800-talet späckat med attentat mot tyranner. Tsar Alexander II, ärkehertig Franz Ferdinand, kejsarinnan Elisabeth med flera av vilka dock inte en enda var förtjänt av att bli så politiskt likviderad som Gessler.